Godnatt alla där ute i cyberrymden. De två kommunisterna Jonas Sjöstedt och Rosanna Dinamarca har i många år haft en beef med varandra. Det är någonting som har framkommit i Jonas Sjöstedts memoarer. Jonas Sjöstedt har sagt om Rosanna Dinamarca att hon agerar som en utpräglad identitetspolitiker. Att hon var en ständig kritiker men hade sällan egna förslag. Och att hon läckte till pressen. Och hon i sin tur svarar med att han hävdar sig själv genom att trycka ner andra. Och att efter att han tagit över som chefen så utpräglade sig en mycket obehaglig tystnadskultur. Och en gång skrek han henne rakt i ansiktet. Du vill se mig kräla i stoftet! Ja, men hon erkänner att hon läckte till pressen. Faktum är att jag tror på båda två. Klart att hon agerade som en identitetspolitiker. Hon är ju faktiskt, eller har varit, med i kommunisterna. De är ju identitetspolitiker. Så trots att de hade en sån där vit manlig boss då när Jonas Sjöstedt var chefen i rummet, så var de ju identitetspolitiker, va? Han var väl det själv, var han inte? Det vill jag minnas. Och hur han betedde sig mot henne, det tror jag också på. Jag tror att de har god anledning att tjura på varandra. Men jag tycker det är kul att de gör det. För jag gillar dem inte. Jag gillar dem inte, någon av dem. Så